skogen, får order, gå upp till skogen och formera attackkolon. Så man kan slå lågt där så ser man. Ja, man får gå. Först gå en order i alla fall. Det är fantastiskt. Jag kan ge dem här ordet. De här får order, gå fram till fälten och bilda attackkolon. Nej. Den stärkande effekten av vistelse i Spanien. Nu har vi vår teori klar i alla fall. Var inte alls attackkolonnen som gick till anfall mot engelsk linje. Ja, men marschkolonnen, du förklarar att vi gick snig. Men hur ska du få plats och spela det i en hel del så? Lite är väl bortskjutet innan det är dags att göra något. Typiskt Christer. Ja, så här gör man Christer. Den här befälhavaren, så där har vi inga namn på. Ger ordet till de här två att gå fram en nog, bilda skirmish och sen rycka framåt vidare mot huset. Rycka fram, då blir det lyckas med 6 och jag har bara 9 på mig. Då lyckas med 3. Ah, det är lysande. Då gör jag alltså 24 mot hit och sluta som skirmish. Ska vi inte röra vara öppen? Jag visste inte när jag kom om det var någon strategisk plan. Det brukar vara öppen. Ja, fast det var bekant. Ja, men då. Då kanske det inte brukar vara öppen längre. Nej. Det brukar inte vara sån isande antagonism med hela sidorna. Haha. Jag läser faktiskt Ulf Coopers bok om Talleraio, så han försöker försvara. Ja, jag tycker han framstår en ganska sympatisk skurk, men... För det är ju bara en fråga om tid. Bilda... Vinkat! Attack och lång, och du ryck sedan framåt. Åh, jävligt bra! Det bästa är att jag tar och lär den där new invånarbyn Christer, liksom, i framtiden. Jag tycker att det var... Årgivning var väldigt annorlunda i effektivitet. Jag tänkte, alltså, får man egentligen spela fransman? Man har så här sjuka befälssiffror. Man kan ge mest komplicerade ord och man exekuerar så här. Alltså, det var förvånat. Det var enhetligt. Då tar vi artillerikavalleriet, rider fram och bildar kavalleribrigaden, rycker fram hit och bildar en fin linje. Jesus. Ändå att det blir multi-grejer som man får flera regelböcker och så. Det är långt, det är 2 månader kvar på. Ja. Det är sjukt långt. Just det, tån är sån här, för man ska sätta fast till linjerna efteråt. Så när man får snäpp på fingrarna. Jag brukar gå och rätta till alla. Den behöver jag flytta, shit. Armégeneralen. Ger order till fotartilleriet och går på kullen där och stör upp. Oh, Jesus. Men. Det känns så skönt att ha på den här sidan för en gångs skull. Alltså. Vi såg ett namnmål och sen var det en kanon där. Det här är 2 skillnader. Hästa, nej, ställer du upp. Vi kan dit. De går ju emot. Ja, precis har du. Som ett U-verk och själv så flyttar befälhavaren Bessier sig just nu i centrum. Alltså det är så kunden. Så det är bara en stackars general som står längst. Ja, han ändrar nu. Ja, framförallt det. Ja, just det. Det är väl egentligen tufft att skjuta i kolonnen. Jo, just det. I och med det inte gick i misformation, jag glömde bort att de skulle göra det. Jag glömde bort dem. The big tricks, the big French tricks. För Imperial Primer, jag måste göra en... Det är ganska mjuka rörelser. Är det filmkamera? Ja, just det. HD-kamera. Har herrarna börjat... Min fru har bokat in mig två år framåt. Ja. Det gjorde du redan i november. Närmast 2 år så lär du väl lyxa upp. Det är väl inget mer att göra än att... Tourette, höj och värja! Charge! Det är initiativ, ja. Just det. Precis. Just initiativ. Jag tror att
tror att lite mer öppen yta skulle inte ha skadat. Nej, i Spanien, men där är ju skorna. Visst är de här mina, va? Okay. Jag kan meddela att er företrädda förening har nu inlett stambytesförfarandet. Vår? Ja, det är en ljusak som behövs. Nej, det är ingen ljusak. Byta stammar är ju bra. Personligen, om jag skulle flytta någonstans skulle jag aldrig flytta till ett ställe som byta av stammar. Så det är helt underbart. Då skulle det vara groteska bra saker som fästes med handslag.